Jo, hey, hey, mina vänner, det är lite med bilarna här. Nu vet jag inte hur bra man förstår. Men jag är här i Björke pizzeria nu. Och man ser nästan ingenting. Skitsamma, det är i alla fall någon slags kiosk. Luktandet börjar, kan man säga. Och, det är bara kort, det är ju en inspektion av läget. För över i på onsdag, inte imorgon, vi måste göra någonting annat. Börjar ju hända grejer här. Det blir jättespännande. Just nu är det jättevarmt. Det är helt enkelt för varmt för mig. Hamburgare smakar bra, sa någon här. Och alla förutsättningar är givet för att vi kommer igång här. På onsdag är första dagen. Jag vet inte om man idag kommer redan någon förbi. Det tror jag inte. Men vi ska se. Jag sitter i alla fall här till minst, vad sa jag, klockan, jag vet inte vad klockan är, till klockan 5 tror jag, sa jag va? Okej, 24 är timmen. Okej, 24 fick jag information. Alltså jag sitter här, oh god, en timme kvar. Jag ska äta sen också en pizza. Vi ska se om jag äter en pizza eller inte, eller hur? Tack så mycket, inte så länge. 1:46 bara. Ni hör att det är mycket landmaskiner här. Jag vet inte ens om man förstår någonting. Jag ska se på filmen om man förstår någonting. Annars så syns vi imorgon. Imorgon förmiddag. Precis, imorgon förmiddag. Då händer saker kan jag säga. Det blir spännande. Hej då mina vänner. Ciao.